Rävjakten av Sven Nordqvist. Gubben Petsson och hans katt Findus bodde på en liten gård mitt ute i landskapet. Några höns hade det i hönshuset och gott om ved i vedboden, och allt annat som behövdes fanns i snickarboden. Det var inte ofta de fick besök, och det var lika bra det, tyckte Petsson. Men en dag kom grannen Gustafsson med sin hund i band och geväret på axeln. Han såg rätt bister ut. Hej du, Petsson, sa han. Har du också haft påhälsning av räven? Nej, här har inte varit någon räv. Inte vad jag har märkt, sa Petsson. Det hade du nog märkt om du hade haft, muttrade Gustafsson. Han är en hönstjuv. Han har varit hos mig i natt och tagit en höna. Men det ska han inte göra om. Nästa gång jag får syn på honom så skjuter jag honom. Du borde ta fram bössan du med, Petsson. I natt kommer han kanske hit när han upptäcker att jag har låst in mina höns. Och så gick Gustafsson. Jaså, du tror att räven ska komma ikväll, sa Petsson för sig själv och såg efter Gustafsson. Då är det väl lika bra att vi låser in hönsen med en gång, eller hur, Findus? Katten hade klättrat upp på Petssons hatt när Gustafsson kom med sin hund. Jag tycker du ska låsa in Gustafsson istället, sa katten och blängde efter dem. Gubbar med gevär litar inte på en sekund. Petsson skrattade. Tycker du inte att det är bra att vi skjuter räven då, sa han. Annars kommer ju den och äter upp hönsen istället. Rävar ska man inte skjuta. De ska man lura. Det brukar alltid jag göra, sa Findus. Jo, jag kan tänka mig det, skrockade Petsson. Jag håller med dig, Findus. Det är synd att skjuta räven. Vi ska nog fundera ut något sätt att skrämma iväg honom istället, så att han aldrig mer vill äta en höna. Och Petsson började tänka och grubbla och fundera. Ibland hördes en del ljud från honom när han kom på något bra, eller när han kom på att det inte var så bra, det som han just hade kommit på. Till slut bet han till luften och morrade. Sen ett förskräckt Sen skrattade han tyskt näckande och sa: Har vi någon peppar hemma? Några kilo finns det väl alltid, sa Findus. Då går vi och bygger en höna, sa Petsson. Det är bäst att du följer med in i snickarboden så att inte räven kommer och tar dig. Han skulle bara våga, sa Findus. Men han följde med i alla fall. I snickarboden fanns allt som behövdes för att skrämma en räv. Petsson letade fram en liten vit ballong och en rulle ståltråd i skomakarlådan. Sedan började han stöka i en gammal väska som stod i hyllan. Var är peppan? Findus, sa han barskt. Den ska ligga här. Och ingen annanstans. Jag har ordning på mina grejer. Det vet du. Peppan har väl aldrig legat i den väskan, så vitt jag vet, sa Findus lugnt. Den ligger ju alltid i cykelkorgen. Det borde väl du veta vid det här laget. Ja, just det. Det stämmer precis, sa Petsson. Och plockade upp en stor påse peppar ur cykelkorgen. Han trädde ballongen på en tratt och hällde i så mycket peppar som fick plats. Sedan blåste han upp ballongen så att den nästan exploderade. Nu behöver vi lite fjädrar. Har du några fjädrar, Findus? Jag har väl inga fjädrar heller, sa katten. Fråga Prillan. Prillan var högsta hönset. Hon satt i gluggen mellan snickerboden och hönshuset
och höll uppsikt över vad gubben och katten höll på med. Prillan, vi behöver fjädrar för att skrämma bort räven. Ni får offra några var, för ert eget bästa. Prillan snörpte på näbben och gick in till de andra hönorna. Medan de kacklade och diskuterade virade Pettson en ståltråd runt ballongen och böjde till den så att den fick hals och ben. Så småningom kom Prillan tillbaka med en påse fjädrar. Vi ska ha tillbaka dem sen, sa hon med bestämd min. Ja då, det ska ni få, sa Pettson. Och så började han klistra fast fjädrarna på ballongen. Han gjorde en näbb och en röd kam och stjärtfjädrar och katten hjälpte till. När det äntligen var färdiga såg ballongen nästan precis ut som en höna. Snygg höna, sa Findus. Vad ska vi göra med den? Den ska räven bita i, sa Pettson glatt. Då kommer han smygande så här på natten, förstår du. Smyg, smyg. Och så får han syn på den här hönan som står där alldeles ensam. Och då springer han fram och kastar sig över den. Och sätter tänderna i den. Och då exploderar den. Pang! Och så blir han så rädd och drar efter andan. Och då får han peppar i munnen och nosen och börjar nysa och spotta. Och sen vill han aldrig mer äta en höna. Hönorna applåderade och Findus såg stolt på sin gubbe. Du kan tänka ut det du, Pettson, sa han. De satte ut hönan på gårdsplanen och ställde sig att titta på den. Den är fin, sa Findus. Jo, jo, sa Pettson stolt. Så var det tyst en stund. Men jag undrar om det räcker det här, sa Findus. Skulle det inte kunna smälla lite mer när vi ändå håller på? Så att han verkligen förstår att han inte är välkommen. Du gillar när det smäller, va? Sa Pettson och plirade på katten. Nja, inte speciellt, sa katten likgiltigt. Men jag tänker på de stackars hönsen. Jo, jo, du tänker på dem du. Jag förstår det, sa Pettson. Han drog sig i näsan och funderade ett slag. Men du kanske har rätt. Vi kan ju alltid lägga ut lite smällare också, ifall han har svårt för att fatta. Det är bäst att du kommer med så att inte hönan exploderar för dig. Sss, jag är väl ingen räv heller, sa Findus. Men han följde med i alla fall. Pettson gick tillbaka in i snickarboden och började leta i alla gamla färgburkar som stod på kaminen. Var är smällarna? Om jag får fråga, sa han och såg grymt på Findus. Här var fullt med smällare i förrgår och nu är det slut. Findus! Så vitt jag vet brukar det alltid ligga i hattasken bredvid dörren, sa Findus tålmodigt. Ja, det kan ju hända. Det stämmer det, mumlade Pettson. Och plockade fickorna fulla med smällare och stubintråd och bengaliska eldar ur hattasken. Sen gick det ut och la smällare runt hela gårdsplanen. Pettson kopplade ihop allesamman med stubintråden och drog in den genom springan under ytterdörren, genom hallen, in i sovrummet och fram till sängen. Där la han en ask tändstickor. Så där ja, det borde väl räcka för att skrämma en räv, sa han. Då blir det så här, att när räven kommer i natt så hoppar han på ballonghönan och biter i den så att den exploderar. Och då, när vi hör smällen, så tänder jag på stubinen
och i nästa sekund började panga och smälla och blixtra runt hela gården. Blir han inte rädd då, så vet jag inte vad det är för en räv. Findus stod tyst och tittade på stubintråden. Sen sa han: Rävar är rätt dumma egentligen. Jag undrar om det räcker med några smällare för att verkligen få honom att förstå att han inte ska stjäla höns. Kan vi inte spöka för honom också när vi ändå håller på? Du med dina spökerier, grymtade gubben. Jag tycker nog att det räcker med det här. Men samtidigt började han fundera på hur man skulle kunna ordna med ett bra spökeri. Och ju mer han funderade, desto roligare blev det. Så snart stod han där, ute på gårdsplanen igen, och mumlade för sig själv och tittade upp i luften åt höger och åt vänster. Sen sa han: Nu ska vi bygga en linbana. Det är bäst att du följer med, Findus, så att det inte börjar smälla i baken på dig. Sicket snack, sa Findus. Men han följde med i alla fall. Petsson ställde sig att stirra på väggen i snickarboden. Jag hade en gång ett långt rep. Jag rullade ihop det snyggt och prydligt. Jag hängde upp det på den spiken. Där hänger det nu en fiol. Är det du som har trollat, Findus? Findus stönade uttråkad. Du har aldrig hängt något rep på den spiken, Petsson. Du la det i bildäcket. Ja, men det måste vara. Men ändå, muttrade gubben och plockade fram repet ur däcket. Sedan letade han upp ett spöklakan och ett hjul som satt fast på en järnstång. Han gick ut och spände upp linan mellan taket på stora huset och trädet på andra sidan gården. Sen hängde han hjulet på linan. Kom här, Findus, så får du åka linbana, sa han. Katten klättrade upp för stegen och Petsson hängde på honom spöklakanet och visade hur han skulle hålla i. Sen släppte han iväg honom. Jippi! Kattspöket gled iväg över gården och några sekunder senare hoppade han av i trädet på andra sidan. Det blir bra, sa Petsson. Då blir det så här. Att när jag tänder stubinen i natt så springer du upp på vinden och sätter på dig spöklakanet. Och när det smäller och blixtrar som värst hoppar du ut genom fönstret, hänger dig i linbanan och när du är mitt över räven så skriker du så hemskt du kan. Du skall inte stjäla höns! Då borde han väl fatta. Ja, man tycker det, sa Findus. Nu var han nöjd. Nu skulle han få både fyrverkeri och spökeri och en linbana till på köpet. Nu får det räcka, sa Petsson. Nu går vi in och dricker kaffe. Och så gjorde de det. Det var spännande den kvällen. Innan det blev mörkt tog Petsson in alla hönorna i köket. Han sa till dem att de måste vara tysta och att de måste turas om att hålla vakt bakom blomkrukan i fönstret hela natten. Om de såg räven skulle de springa in och väcka Petsson. Flera gånger under samma kväll gick han runt och såg efter att ballonghönan stod ordentligt, att stubintråden var i sin ordning och att hjulet hängde längst upp i linbanan. När det hade gått och lagt sig tänkte de igenom en gång till vad som skulle hända. Mitt i natten, när de sover som bäst, ska räven komma.
Han ska springa fram och bita i ballonghönan så att den exploderar. Då ska det vakna. Pettson ska tända stubintråden och Findus ska springa upp på vinden. Och när det smäller som värst ute på gården ska Findus hoppa upp i linbanan och åka iväg och skrika: "Du ska inte stjäla höns!" Och då ska räven försvinna och aldrig mer komma tillbaka. Så ska det bli i natt, tänkte det. Om några timmar när det hade somnat. Eller om några minuter. Eller nästa sekund. Så småningom blev Findus så trött av att vara nervös så att han somnade. Men Pettson kunde inte sova. Han låg bara och lyssnade i mörkret och väntade. Men allt var tyst. Nej, förresten. Det var någonting som hördes. Eller kände han bara på sig att det fanns någon där ute i mörkret? Han klev upp ur sängen och smög ut i stora rummet och kikade ut. Där var räven! Den smög omkring där runt hönshuset och nosade. Den såg livrädd ut. En liten mager stackare som linkade på ena bakfoten. Det är kanske därför han stjäl höns, tänkte Pettson. Han orkar väl inte springa i fatten hare. Han kommer att få hjärtslag om vi sätter igång fyrverkeriet. Jag bryr mig inte om att tända på stubinen. Nu fick räven syn på ballonghönan som stod där ensam mitt på gården. Sakta, sakta smög han mot den. Sen rusade han fram och tvärstannade alldeles framför den. Han nosade försiktigt på den. Sen sprang han därifrån och försvann bakom huset. Pettson gick till fönstret mot baksidan för att se vad det blev av räven. Den hade hoppat upp över gärdsgården och satt och tittade mot huset. Gubben tyckte synd om den. Det är väl för dystert att Gustafsson ska skjuta den, tänkte han. Räven satt kvar, syntes knappt i mörkret. Väggklockan tickade sakta. Allt var tyst och stilla. Då kom smällen! Ballongen exploderade. Någon började nysa och spotta högt och ljudligt. Findus for upp som från en studsmatta och skrek: "Tänd stubinen, Pettson!" När han såg att inte gubben var där tände han själv på, och två sekunder senare började smattra och smälla och blixtra runt hela gården. Findus rusade upp på vinden, drog på sig spöklakanet, öppnade fönstret och slängde sig i linbanan och skrek: "Du ska inte jaga rävar!" Va? Det var inte så han skulle säga. Han sa fel. Men det blev rätt. För just när han hade skrikit färdigt såg han att det inte var räven som stod där mitt i kalabaliken, utan Gustafsson. Och han hade geväret och hunden med sig, och hunden ylade och Gustafsson stirrade mot spöket som kom fladdrande, och han slängde geväret och pep med ynklig röst: "Nej, nej, jag lovar att aldrig mer skjuta någon räv. Sluta, låt mig gå." Då blev det med ens alldeles tyst. Raketerna var slut och kattspöket hade försvunnit upp i trädet. Hunden hade sprungit iväg och Gustafsson stod helt förvirrad och såg sig omkring. Bara en liten smällare som inte hade hunnit med riktigt låg och pyste tyst för sig själv. Pop! Gustafsson stönade av fasa och försvann upp på vägen.
När allt var tyst och lugnt hoppade Findus ned från trädet och sprang in i köket. Där satt Petsson och skrattade. Det gjorde du bra, Findus, sa han. Det blev inte som vi hade tänkt, men den räven kommer säkert inte hit mer i alla fall. Vadå? Det var ju inte räven som var här, det var ju Gustafsson, sa Findus och såg alldeles besviken ut. Jo, jag såg det, men räven har också varit här när du sov. Men han ville inte ha ballonghönan. Han satt bakom gärdsgården och stirrade skräckslaget på fyrverkeriet. Han såg nog när ballonghönan exploderade också. För när det hade smält färdigt tog han sig in här i köket och kom rakt i famnen på 10 hönor som satt och glodde på honom. Men han rörde dem inte. Han blev så rädd att han vände på direkten. Han trodde väl att det skulle explodera det också. Men han hann i alla fall snå med sig chokladpuddingen som vi skulle ha till efterrätt imorgon. Sicken räv, sa Findus. Men den kan vi bjuda på. Du gör så gärna en ny chokladpudding. Eller hur, Petsson? Jo då, det gjorde Petsson så gärna.